Så, då ska vi bara ta oss upp i luften och det borde bli en enkel sak med tanke på att det är en F-18 vi flyger idag. Så ska vi bara gå till take-off trim. Där har vi det. Så ska vi kolla så att ingen är på väg in också. Gott, ingen verkar vara på väg in. Magic back into bandit ejected. Nu ska vi bara se vilken flygplats vi är på, för det glömde jag faktiskt att kontrollera. Jag tror att vi är på. Nej, inte riktigt där. Ja, men vi är på Aldafra. Bra. Shooter 1F18 taking off Aldafra for DEAD. Copy that, back in 2 is RTB, 2 goes out. Och så full kraft. Som ni märker så är det lite mer allvarlig radiokommunikation som gäller på den här servern än i de vanliga 37-uppdragen. I det här fallet så måste man dessutom befinna sig på rätt frekvenser. Jag har inställt på flygplatsens frekvens och sen den generella 253-frekvensen då. Där alla relevanta saker då avhandlas. Shooter have cleared all Dafra airspace by. Ah, det var inte en handoff. Så, nu är det en handoff. Så får vi också svänga undan. När man möter robotar så är det alltid en väldigt bra idé att bemöta dem i sidledes. Ah, det där var en väldigt pigg harn. Finns en hel del. Nej, vi sköt mot olika mål. Så, jag plockade en SAM-radar. Så då går vi runt. Jag ska bara se vad i helsike det är som låser upp mig. Nej, det är en Hawksite som låser upp mig. Det är bra det. Eller bra, bra. Det innebär att det inte är ett flygplan som gör det. Hade ett flygplan gjort det så hade jag varit lite mer i. Hade jag haft lite mer problem om vi säger så. Men då kan jag gå in och sätta den andra harmen mot någonting liknande och sen så kan jag gå in med Rock Guys och avsluta jobbet. Bra! Fortsätt lås på mig din jävla SA6a så ska du få se vad som händer! Så ska du få se vad som händer! Är trafikkontrollerna, det är players? Ja, det kan vara det. Om de vill, om Han de vill vara det så. Pratar så fort så jag hör din. Säg bara att du ska starta och vilken bana. Det räcker liksom. Han kommer antagligen fatta att du är ny. För folk som inte fattar att nya spelare kan finnas på den här servern har inte på den här servern att göra. Det är liksom så enkelt. Så. Då verkar vi ha en robot på vägen mot SAM-radar nummer 2. Träff! Jag tror jag fick två SAM-radars för en. De stod så jävla nära varandra. Jag är långt uppe över Iran. Det är lite långt att flyga, jag vet. Fuse, PRA, E-fuse, sådär. CCIP. Då går vi in med Rock Eyes då.
på rätt låg höjd också. CCIP, E-fuse, instant, sådär. Alltså, jag är antingen död väldigt snart eller hjälten på hela servern, så vi får se vilket av det blir. Men jag ser inte att hon skjuter på mig i alla fall. Så något rätt har jag väl gjort. Ner på däck. Där har vi. Pickle. Har du med dig bomber då, eller är det... Rock ice. Och rock ice gick inte iväg. Jag är antagligen på för låg höjd. Men det är inte harmen då, eller? Rock ice är en splitterbomb. Okej. Okay. Wow, fan! De skjuter på mig! De skjuter på mig! Kan de lägga av mig och skjuta på mig? Jag såg inte ens att de sköt på mig förrän det var liksom... Okej, det kan varit en kille med en stinger. Det kan varit en pjäs som inte var död. Vad det än var så ska vi ge det svar på fucking jävla tal. Pickle! Nej, inte Pickle. De vill inte fällas. Varför vill de inte fällas för? Mode, CCIP, quantity, manual fuse, PRE, instant. Alltså antingen så är det för att jag befinner mig på för låg höjd. Men det tror jag inte. Ja, vi gör så här, vi stiger helt enkelt. Även om det involverar lite risk. Men det här är varför hogget är så jävla bra för mängdträning. Man får liksom lära sig saker under stress. Men det gör också att man ibland ser ut som en idiot om man har strömmen på. Ja, men det är som en del av skärmen. Så kan vi få en... Nej, den vill inte fällas. Varför vill den inte fälla Rock Guys för? Och jag trycker liksom på pickle-knappen och jag vet att det inte är... Alltså fortsätter så här så kommer jag gå lös på de jävla sakerna med min automatkanon. Får se, vad kan vi ha glömt? Mode up. Program 1 fungerade inte, så då ställer vi in program 2. Fuse priority, e-fuse in... Ah! Där förstår jag. Jag var tvungen att ställa i... Blacksmith 1-1, Stinger 3-1, radio check. Fan, låser upp mig? Nej. Det kan väl inte finnas en jävla sandsize här? Det kan vara så att de låser upp någonting friendly i närheten. Jag tror att jag har löst vad som var problemet med Rock Eisen i alla fall. Vad var det då? Vi får se. Jo då, jag har fällt 2 Rock Eis. Jag försökte ställa in manuell fuse och elektronisk fuse samtidigt. Det tyckte den inte om. Nej. Wow, fuck, nu skjuter de på mig igen. De skjuter väldigt mycket på mig. Jag har 2 Rock Eyes kvar. Jag ska använda dem och sen så får jag väl flyga. Men sluta upp med det där! Manpads, varför existerar ni? Så, då går vi in och... Lär dem lite hut. Finns det några radaranläggningar nära dig, eller? Nej, det främsta hotet var från manpads faktiskt. Yes! Okay. Sam Hornet has been destroyed! Snyggt. Det är väl någon jävla manpad som...
Shooter wished to report that while Sam Hornet has been destroyed, there is a lot of manpad activity. Everyone and their grandmother is there with a stinger. Over and out. Så, då ska jag bara flyga till hitta ett fält som vi behärskar. Jag flyger till Kashab i Oman. Bingo! Bingo! Ah, det var ju timing. Jag har bingo-varning också. Så är det bara att göra det, men det borde finnas cap i luften, tycker man. Och glöm inte IFF innan du skjuter. Glöm inte IFF. Alltså, du kan bli kickad. Men hur fan använder jag IFF-en då? Du använder sensor depress-knappen när du hovrar över målet. Men, så, och det här gäller också för datalängdsmål. Okay. Men nu måste jag sköta min landning här. Kassab traffic shooter inbound, bingo fuel. Så, och så klaffar till hälften. Jag kommer in lite väl fort här. Det är en rätt kort bana, men... Nej, men om jag bara får ner kärran här så borde jag sen antingen kunna komma upp och hjälpa dig antingen som jakteskort. Men det beror också lite på hur mycket jag tillåts ladda om här. För det kan vara så att det inte har fraktats dit tillräckligt mycket vapen ännu. Är det så pass? Alltså vissa servrar kan vara väldigt stingy med att man måste frakta dit vapen. Men just den här servern vet jag inte om de är så. Men många multiplayer-servrar har det som en balansgrej för främre flygfält. Så de har liksom två main flygfält där omladdning kan ske hur mycket som helst. Ja. Och sen så har de liksom... Jag ska bara trippelkolla så att det inte står någon på banan. Alltså, SLS är ett bra verktyg, men eftersom det är ett externt program är det inte alla som har den. Nej. Det gör att inte alla lyssnar. Power. Lite hårt, lite kort. Ja, det kan jag också säga. Var glad av att du inte sitter i en A10 och behöver flyga hela den där vägen. De är rätt långsamma. Ja, eller SU-25. Ja, SU-25 är mindre dräglig så länge som du liksom har... Vad står S för? På radarvarningen? Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Står det med i manualen, eller? Jag försöker komma ihåg om vad S är för någonting. 6, 8 och det skiten, det kan jag ju. Men... Fan. Det fanns fler Hornet-plan här, vad trevligt. Nu står amerikanerna här och stirrar på den svenska Hornet-maskinen som... Shucks, guy.